Nu det där lyftet och som väl tajmat och så håller i den där lagom och kan raka in den där. Och vem har inte Elunen som gör det? Här är lite skönare att vara målvakt förut. Jag vet det förr i tiden när de är nästan läkarplasthandskar som man hade då. Det kommer 1-1. Kommer också hörnan i mål och då har vi ledning 2-1. 2-1 mål är tungt att få emot sig. Kommer en replik? Ja visst gör det det. Det kommer 2-2 på hörna. Andersen som passar på att vända hem. Vårdar bollen och så kommer det ett långt lyft upp i mitten. Kan få fram den mot Söderberg som står hål i luften. Men det blir ju till ett ypperligt läge ut på kanten. Och då har man tagit ledningen 3-2. Men viktigt för att behålla den utvecklingen. Och den där hade han nog gärna velat ta tillbaka. Det är 2-4. Och ny och då, ny hörna, ny chans för reducering. Skottet då halvtamt, men den går ju in. Ja, det är det som är melodin. Ja, halvtama lösa skott. För att återigen då ta ett tvåmålsmässigt kommando. Och den där dimper in. Visst är det mål, men det är med minsta möjliga marginal. Nej, men samtidigt, det kommer dyka upp lägen för Villa kommer bli mer och mer desperata här och gå bort med mer och mer folk, så att Ebro blir bara lite kalla så kommer det... Persson på väg in och Persson i mål! Och då har vi 4-5. Bra jobb där från Broberg som kan sätta i en offensiv aktion och åka sig fri. Broberg helt ren och då är det 5-5! 30 sekunder, då har vi totalt 2 minuters tillägg. 2 minuter. Vänta fortfarande på att höra då när man tämligen omgående replikerar. När man precis gjort 5-5 så är det kalldusch. Ja, starkt ändå Broberg att komma upp efter 5-5. Men det kan komma mer från Edlund som gör hattrick. Och vilken match vi har. Han är 3-målsskytt även idag. Så sticker han i djupet. Vill ha den också, får den, plocka ner den och den är i mål. Det är 7-6 och det är Petter Björling med sitt första mål för säsongen. Och vilket läge att kliva fram och göra det dessutom. Är det sista läget i matchen det här möjligtvis för gästerna att åstadkomma en kvittering. Skottet kommer i mål och det är 7-7 och det är Jesper Hörlund.